Hej, jag heter Jakob Johansson. I kursen Utvecklingsprojekt har jag valt att med hjälp av det finit elementbaserade dataprogrammet Plaxis 2D undersöka grundläggning av höghus i Söderhamn i Luleå. Företaget Ettans Båthamn AB har planer på att fylla ut vad som idag är Ettans Båthamn och på fyllnadsmassorna bygga flertalet höghus. Höghus ger upphov till stora laster, vilket givetvis ställer höga krav på grundläggningen. Jag har valt att undersöka två metoder för grundläggning av ett 16 våningar högt hus. Metod 1 är grundläggningen på prefabricerade spetsburna betongpålar av standardtyp. Metod 2 är grundläggning på enbart en betongplatta som är grundlagd på en mycket välpackad fyllningsbädd. Syftet med analysen är att jämföra deformationerna för respektive metod. De geotekniska förutsättningarna beskrivs här som en generell tolkning av jordlagerföljden. Vattendjupet i området är idag omkring 3 meter. Det översta bottenlagret består av sediment med en mäktighet omkring 4 meter. Sedimenten underlagras av morän. Så kallad fast botten anses nås vid nivå minus 11 meter under vattenytan. Denna nivå betraktas även som pålstopp för betongpålarna. Presenterad jordlagerföljd kan anses representera en ur geotekniskt perspektiv sämre jordlagerföljd för området. Inför grundläggningen schaktas all lös sediment bort varpå fyllning till vattennivå sker. För att beskriva ett materials konstitutiva beteende matematiskt används materialmodeller. I programmet Plaxis finns flera materialmodeller att välja bland. De mer avancerade modellerna är känsligare för fel indata och ställer därför högre krav på förundersökningar och användare. För den här undersökningen används Moore-Coulomb, vilket är en elastisk idealplastisk modell. Pålstopp behandlas som berg och anses därför linjärelastiskt. Här visas de materialparametrar som används i Plaxis. Byggnaden representeras av en platta. Plattan ges mycket höga värden, kanske orimligt höga, på styvhet och böjmotstånd. Men det är för att undvika rotation i plattan vid modellering. Parametrarna för betongpålarna måste också anges. Bärförmågan begränsas till 670 kN. Mantelfriktionen för pålarna antas 0. I verkligheten finns det givetvis en viss friktion mellan jorden och pålarna, men den försummas här. Lasterna från byggnaden dimensioneras för den här analysen överslagsmässigt. Den vertikala lasten beräknas som byggnadens egen vikt plus nyttolast. Byggnaden har en bottenarea på 20x20 meter och är 16 våningar högt. Egenvikten ansätts till 8 kN per kvadratmeter och våning och nyttolasten till 2 kN per kvadratmeter och våning. Enkelt uträknat blir den vertikala lasten 64 000 kN. Den lasten simuleras i modellen som en utbredd last, vilket med en bottenarea på 400 kvadratmeter blir 160 kN per kvadratmeter, eller 160 kPa. De horisontella lasterna från vind ansätts till 1 kN per kvadratmeter vägg. Om varje våning är 3 meter hög blir arean för varje vägg 960 kvadratmeter, vilket då blir en horisontell last på 960 kN. Det motsvarar 48 kN per meter som en utbredd punktlast. Den horisontella lasten ger även upphov till böjmoment i plattan. Momentarmen är halva byggnadshöjden, det vill säga 24 meter, vilket ger momentet 1152 kN meter per meter. Summeras lasterna på plattan ser ut så här. I Plaxis ritas modellen upp, varefter modellens mesh definieras. Meshet förfinas, det vill säga elementen minskas, kring de mer väsentliga områdena, till exempel kring polarna.
Ju finare meshet är, ju längre tid tar beräkningen att genomföra. Hur mycket meshet ska förfinas testas fram. När inte längre finare mesh ger skillnad i resultat är meshet lagom fint. När Plaxis har beräknat deformationerna ser det ut så här. Det här är metod 1, det vill säga med polar. Den vertikala deformationen uppgår till omkring 4 mm. De horisontella deformationerna är omkring 1 mm. Viktigt ur byggteknisk synpunkt är differentialsättningarna, det vill säga skillnaden i sättning mellan de olika sidorna. Här uppgår differentialsättningarna till omkring 1 mm. Undersökningen med enbart betongplatta, metod 2, ger det här resultatet. De vertikala deformationerna uppgår till 32 mm, de differentiella sättningarna till omkring 4 mm. För att undersöka hur en breddad betongplatta påverkar deformationerna utförs en ytterligare analys med det här resultatet. Betongplattan är här förlängd 5 mm på vardera sidan. De vertikala deformationerna blir 23 mm, vilket motsvarar en minskning med 28% jämfört med tidigare beräkning. Plaxis är ett mycket användarvänligt program och det är möjligt för vilken lekman som helst att rita upp en jordmodell och få fram fina färgglada grafer som till synes kan se korrekta ut. Det är därför av stor vikt att validera det resultat man får från Plaxis. För att validera resultaten från den här modellen jämförs resultaten från Plaxis med handberäkningar. För att förenkla modellen och därmed minimera risken för felberäkningar tas den horisontella lasten samt böjmomentet bort. Beroende på val av elasticitetsmodul vid handberäkningarna får sättningar på 25 mm respektive 34 mm. Plaxis ger sättningar på 30 mm. Resultaten från handberäkningarna och Plaxis stämmer väl överens. Det är därmed troligt att också vidare resultat från Plaxis som baseras på samma modell är relevanta. Deformationerna i vertikalt led blir större för metod 2. Deformationerna är dock av den storleken att det kan anses som toleranta ur byggtekniskt perspektiv. Det gäller för samtliga metoder. Att öka bredden på betongplattan ger en reducering av de vertikala deformationerna med 28%. De horisontella deformationerna, liksom de differentiella, är små och bedöms också som toleranta för samtliga metoder. Förutom stabiliteten styr även kostnaderna en val av grundläggsmetod. I den här analysen utförs inga kostnadsberäkningar. Grundläggning med enbart en betongplatta grundlagd på en välpackad fyllningsbädd är generellt billigare än pålgrundläggning. Trots höga krav på fyllningen under betongplattan för metod 2 och det faktum att packning kommer ske under vattenytan är metod 2 med stor sannolikhet billigare än metod 1. Metod 2 med en breddad betongplatta ger relativt stor reducering av de vertikala deformationerna och utgör ett bra alternativ till grundläggning med pålar. En begränsning i denna analys är antagandet om plant deformationstillstånd. Det är svårt att förutspå vad det innebär för resultaten från undersökningarna, dock ökar osäkerheten. Resultaten från de här undersökningarna ska ses som riktgivande. Det finns för stora osäkerheter i modellen för att den ska gälla som dimensionerande. Och för en fortsatt undersökning av lämplig grundningsmetod rekommenderas ytterligare undersökningar av undergrunden för att fastställa jordlagrens tekniska och fysikaliska egenskaper. Med mer utförliga egenskaper kan analys med en mer avancerad materialmodell genomföras. Förslagsvis har den in soil. Tack för mig!